Johan Dimitri Taikon Johan Dimitri Taikon levde i Sverige under första halvan av 1900-talet. Han fick aldrig gå i skolan och när han blev vuxen kunde han inte rösta i riksdagsvalet. Allt på grund av att han var rom. Romer är ett samlingsnamn för flera folkgrupper som levt i Europa i nära tusen år. Lika länge har de diskriminerats och utsatts för orättvisor och våld. Genom historien har romer tvingats leva utanför samhället, förföljts och till och med dödats bara för att de var födda romer. Än idag har många romer inte tillgång till samma rättigheter och möjligheter som alla andra. Johan Dimitri Taikon tillhörde gruppen Kelderas romer som långt in på 1900-talet var tvungna att leva i tält och husvagnar eftersom de sällan fick tillstånd att stanna på en och samma plats under en längre period. Oftast kördes de bort av polis och måste resa vidare. Därför var det omöjligt för barnen att gå i vanlig skola. Johan fick nog av orättvisorna. Han började skicka brev till de som bestämde i Sverige, till kungen och riksdagen till skolchefer och till kyrkan. I breven förklarade han att romska barn hade lika rätt till utbildning och ett bra liv som alla andra barn. Efter tio års brevskrivande fick Johan äntligen, efter flera avslag, tillstånd att starta Sveriges första skola för romska barn i ett tältläger i Stockholm 1943. Efter ytterligare tio år erkände Sverige för första gången att det var statens diskriminering av romer som var grunden till att så många levde i fattigdom. Allt fler började också förstå att uråldriga fördomar ledde till orättvisor och hatbrott. För att öka kunskapen och motverka osanningar skrev Johan en bok om romska gruppers historia, traditioner och kultur tillsammans med en folklivsforskare från Nordiska museet. Många har följt Johans fotspår och kämpat för romers lika rättigheter. Sakta men säkert har mycket också blivit bättre och kunskapen har ökat om romernas historia. Idag är romer erkända som en av Sveriges fem nationella minoriteter med särskilt rätt till skydd av traditioner och språk och mot diskriminering. Men lagar och regler räcker inte långt om de inte följs. Sverige har fått hård kritik av både FN och Europarådet för att romska grupper inte får tillräckligt skydd mot diskriminering. Det händer till exempel fortfarande att romer blir nekade bostad och jobb på grund av sitt ursprung och att romska barn diskrimineras i skolan. Om Johan Dimitri Taikon levde idag skulle han nog tycka att en del har blivit bättre. Men han skulle också hitta många orättvisor att skriva brev om till de som sitter på makten. Vad skulle du själv skriva i ett sådant brev?